Men här är inget hjärta här. Nej, det är inte faktiskt. Bra där, helt enkelt. Gör om, gör rätt. Jag var igår. Så jävla CP. Nej, gå och lägg dig. Ditt älskade väntar. För... En gång till så sitter den. Ska vi ha texten? Ja. Ja. Men nu kommer vi inte sätta den. Nu har vi sabbat inspelningen. Nej, vi sätter den ner på trean, va? Nej. Det är gåshud, var det så bra? Kanske inte känna smaken ut i blasket. Ja, ja. Take five, det gick bra förra gången, men sen gick det åt helvete. Igår, står igår. Ja, igår. Står, i förrgår, varje dag. Nej. Take 7. Nu sätter vi den. Take 7. Nej, men jag orkar inte ta båda händerna, så då körde jag en. Men jag skulle ju vara så åtminstone. Två skulle inte vara en. Nej, men alltså, då tumma upp bara. Men take 7. Men det är den här vi sätter den på. Ja, gör det. La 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 la. Nej. Jag orkar inte. Som är större än allt jag en, vet. Kuken! En det jag vet kanske. Men det ska bli till för. Take 8. Du hatar mig, eller hur? Take 8! Nej, take 8. Du är så jävla CP-stör. Mm. Ja, då kör vi igen då. Take 9. Du har snart inte ändå inte fingrar så att det räcker. Nej, det går ju upp i sju redan. Ja, i sig. Men bara om det står ett rätt in till mig kan... För att min mustasch är dum i huvudet. Nu då, take 10. Grattis. Här var. Säl. Alltså precis när vi ska börja, då kommer det in en katt och jamar. Nej! Så jävla CP! Ja, tagning 11. Nej, det ska bli så då. Tagning 11. Ja, 11. Jag orkar snart inte mer. Snyggt dig. Tagning 12 alltså. Ja. Jag kan inte mer. Nej. 14. Vad det heter där på estniska? I burken tog med stånd. Jävla. Vad fan är tomhetstång? Idiot! Varför var det så där nu då? Sugådrig! 16. Ja, det var något stak, men det där duger va? 17! Igår. Det var inte så dåligt. Nej, men det var inte så dåligt. Men du ligger lite före och lite efter. Och... Nej.
gör jag då för fan inte. 19. Det jag sa att jag gjorde fel. Det är ju CP. Jävla Brockmongo, jag orkar inte. Tar en falcon där jag står.